Ja, den kopplingen. Jag har ingen aning om var kopplingen kom ifrån. Men det kändes naturligt i ögonblicket. Ja, vi hamstrar medaljer, kan man säga så? Ja, boy, Jenny. Fast det gör vi inte riktigt idag i varje fall, för det blev en fjärdeplats. Vi behöver en snabb repetition för de som nyss har vaknat. Sandra Näslunds tårar, det blev en fjärdeplats i skikross. Hon hade höga ambitioner så. Hon siktade på guldet, men hon rasade efter att hon tyckte att Fanny Smith, schweiziskan, trängde undan henne lite. Jag gillar den här rubriken från Blick, schweiziska Blick, som kallar Näslund för stinksour. Hon var förbannad, Näslund. Tyckte jag var lite roligt. Ja, det är bra att de visar vinnarskalle i alla fall. Ja, men precis, det gillar vi. Det här är en, också någon som visade vinnarskalle, jag vet inte vad man ska kalla det. 16-åringen är en OS mest hatad, det är en lyd rubrik från Expressen. Det handlar om Jong Kwang Bum, den nordkoreanska... ett underbart namn. Ja, skit. Och inte Bum. Han är short track-åkare. Ja. Han tävlade häromdagen i ett heat, ett spännande heat där det fanns en åkare från USA, Sydkorea, Japan och Nordkorea. Snacka om ett politiskt intressant heat. Vad tror ni hände? Jo, han föll. Och då kan man säga att det var väl inte så spännande. Men det var så att han då ryckte i japanens skridsko. Han försökte ta med sig japanen i fallet, som ni ser här. Medvetet. Det här är ju inte jättesportsligt. Ja, det ser inte särskilt omedvetet ut på de här bilderna. Och det liksom, han målas i varje fall ut som att vara medveten, men det är i sig en relevant fråga. Men han kallas nu en av de mest osportsliga någonsin här, som försökte få med sig stackars japanen i fallet. Men jag kan ändå tycka det är lite roligt. Hur gick det för japanen? Nej, han är... Ja, men hitet kördes om. Jag måste få fråga en sak bara. Åker de alltid i samma varv och får de inte förslitningsskador då, i och med att de bara... Oj, trycker från ena. Det här är funderat över hela fråga. OS. Ja, de åker alltid samma. Ja, det gör de är ju slipade så, skridskorna. Men då måste de ju bli helt snea i kroppen. Ja, de flesta bosätts i Pisa på åldershöst. Ja, så de märker inte det. Det kan faktiskt vara så. Hörde, innan vi avslutar, för vi går vidare med skidskytte också. Idag är det ju hästafetten. Vi måste man njuta lite av damstafetten också. För det var ju fantastiska scener igår när Hanna Öberg körde upp Sverige till ännu en medalj. Hur grym är inte Öberg som bara har levererat? Och Anna Friberg i Expressen skriver: förlåt, jag visste inte vem du var. Och det känner man, och det är liksom, jag tror många känner igen sig det. För vem hade koll på Hanna Öberg inför förra mästerskapet? Helt otroligt. Min enda kritik är att de kunde haft lite större ansiktsmålningar faktiskt. Det hade varit roligt. Okej. Wolfgang Pichler, tränaren, berättade att det här var hans största seger. Han har vunnit hur många medaljer som helst. Han tyckte att damstafetten på något sätt... Vi hade inte ett lag i stafetten för 4 år sedan. Nu tar de medalj. Det är faktiskt helt otroligt. Ja, det är stort. En av OS häftigaste ögonblick hittills faktiskt. Ja. Kul. Grattis alla. Tack för rapporten, Axel. Tack. Hoppas vi är här.